Tjena sammans, det är Olle Lito tillbaka här med en ny video. Och i roll sammans så är det återigen dags den här fina Weekend League recapsen. Jag vet att ni älskar dem, men frågan är, älskade jag den här Weekend League, tror jag? Vi ska faktiskt gå in och hoppa in rakt i det helt enkelt. Det var en tuff Weekend League, spelade kval också, där kvalet gick väldigt väldigt bra. Jag var bästa svensk under kvalet. Jag och Ivan kom båda till utslagsbracketen, vilket är väldigt svårt att komma till. Du måste ha ett rekord på 6-2 för att gå in dit helt enkelt. Jag och Ivan klarade. Vi båda åkte ut första matchen. Bara det att jag granskade att jag och Ivan var bäst liksom. Vi två i kvalet. Och det känns otroligt skönt. Det är liksom där jag verkligen känner att det är där man rankas, känner jag. Inte i Weekend League, tycker jag absolut inte det. Det spelar ingen roll vem som får bäst eller högst vinster. Det rankas mest i kvalen, hur det går där, tycker jag. Och som sagt, det känns väldigt väldigt bra just nu. Spelade några, alltså väldigt väldigt bra FIFA den här helgen. Jag måste shoutouta min manager Emil som satt med mig hela kvalet. Alltså det tar lång tid alltså. Vi satt från 12 till 9 på lördagen och även väldigt väldigt länge på söndagen och spelade. Jag lyckades tyvärr inte kolla in, men det var en stor, inte en stor ära, alltså en stor sak som jag kommer ta med mig, det är att vi verkligen kunde, att jag verkligen kunde gå till bracketen. Jag slog alltså många, många bra spelare. Jag förlorade mot Marv och The Stranger i Swiss format. Det är två väldigt, väldigt bra spelare, speciellt The Stranger. Helt sjuk. Och så förlorade vi första matchen i bracketen mot Milos, tror jag att han heter. Spelar för Legia Warszawa. Förlorade första matchen 4-1, vann andra 5-4. Sen förlorade jag sista matchen i 110 minuten med 5-4 också, tror jag. Så det var lite segt. Men det som känns skönt också, boys, det är att jag har verkligen försökt att träna på det time finesse shots. Och jag kan säga så här, jag har börjat få in dem rätt bra. Ni kommer se några, speciellt en som jag verkligen vill visa er i den här episoden. Den är riktigt fin alltså. Time finesse med Ronaldo. Uff, det bara smäller till i nät alltså. Det är underbart att se. Här kände motståndaren också för att jag har straff. Jag leder med 2-1. Han får rött kort på sin Aspi. Ja, inte bättre att kanske ge upp då. Vi möter även en svensk legend i den här episoden. Alltså inte Henke Larsson eller någon sån. En riktig, riktig legend. Ni ska få se vad han gör mot mig sen. Han jag möter faktiskt jäkla kungar. Du vet nog vem du är om du kollar på videon. Tack så jättemycket. Men som jag sa alltså, kvalet gick väldigt bra. Weekend League gick så där. Jag streamade ju lite också. Det är därför inte så många matcher är med. Jag kommer inte säga vad jag slutade på än. Ni kommer få se det. Ni som kollade streamsen vet antagligen att jag gick 19-2. Där. Jag kommer in streama Weekly nästa vecka. Bara de 10 första matcherna kommer jag streama, boys. Så de får ni verkligen vara med på. Skriva vad ni tycker och tänker, vad ni vill. För att jag känner att de 10 första kommer jag klara av. Och de matcherna som kommer senare bli mycket tuffare. Du måste hålla coolet nere liksom. Det är väldigt viktigt att vara fokuserad. Inte bara skjuta upp bollen som jag verkligen gjorde då de två torskarna jag förlorade. För att de två torskarna skulle jag inte haft egentligen. Jag tycker verkligen att jag kunde fått 30-0 den här veckan. Spelade väldigt väldigt bra FIFA som sagt just nu. Och jag känner mig väldigt väldigt självsäker på det jag håller på med just nu. Det är bara några spelare som jag behöver få in till kvalen. För att kvalen har ju inte tillräckligt bra lagen tyvärr för att kvala in. Skulle jag säga ändå. När man möter skyldigt av de här grabbarna, det är riktigt svårt alltså. Det är otroligt svårt. Jag förlorade mot The Stranger då, som faktiskt kollade in med 10-6 alltså. R9 skyldigt, alla bästa spelare på hela spelet har han. Ja, och plus att han är duktig också liksom. Så det är inte lätt alltså. Men Ronaldo vill annat. Han trycker in den här 3-1. Och Vieira, han ville också annat. Kolla på den här bollen bara först. Är den här bollen inne? Skriv det ner i kommentarerna. Ja eller nej. Ni ser där att det är något litet vitt utanför. Och då känner jag att bollen inte inne. Men domaren gav den till mig ändå. Tack domaren. Schysst gjort där. Men som sagt, vi pumpade på. Matteus var absolut en bra inne mitt. Inte någon jag skulle säga är värd 800 000. Absolut inte. Jag tycker att Kanté gjorde jobbet nästan lika bra som honom. Esubio är ju Esubio liksom.
Ni kommer få se lite vad i nästa video, för jag kommer göra med mitt lag. Här har vi också den svenska legenden Wennström. Shoutout till dig, din jäkla kung, broder, allt vad du vill kalla det. Vi tar ledningen med 1-0 här i den här matchen och det kändes bra. Jag tyckte att jag hade rätt otur den här matchen, även om att han är Wennström var nog en av de bästa svenska spelarna jag spelat mot under FIFA 19 faktiskt, som jag inte känner igen då. Han var riktigt, riktigt bra, men på det här målet, jag kan inte ta någonting iväg. Och ja, det finns inte så mycket att göra där. Bryter bollen 3 gånger. Men han skulle också få göra mål på Örnalla. Ron Blanc bestämde sig för att nicka in den i nätmaskerna och ta alltså ledningen med 2-1. Och även ni ser alltså, det är sent nu, 75 minuten. Han gör en onödig tackling med Van Dijk där bakifrån. Jag vet inte om det är en autotackle eller om han tacklade av sig själv. Men Subio Villanat, jag tror du vet vem det är när jag säger sådär, Villanat, Subio Villanat i alla fall. Han trycker in 2-2 och ja, det kändes otroligt skönt. Men här alltså, 2-2, Wennström, din jäkla kung. 3-2 till mig och ja, han bestämde sig egentligen för att göra självmål. Wennström, här har jag dig, bara shoutout till dig lite. Och om du kollar på den här videon, skriv den ner också, jäkla kungar alltså. Tack så jättemycket. Väldigt, väldigt bra motståndare alltså. Jag tror verkligen att han kan bli någonting som är riktigt, riktigt duktig van för att ha det laget också. I alla fall. Ronaldo här utkanten, lirar in den till Matheus. Det gäller att här har jag haft väldigt bra tålamod de senaste veckorna. One touch finish som de har patchat. Det har de inte gjort. Det är fortfarande lika bra. Det var faktiskt så jag förlorade en av matcherna på grund av det. Lite tråkigt sådär. Neymar, vill annat. 6. 6:e minuten. Som sagt, i alla fall där gör vi en 3-0 med Ronaldo. Fick dra ett litet C också. Underbart att se. Kondogbia. Ja. Men kolla nu, det var inte hans. Det var en lån Ronaldo han satt in. Jag kände så här, nej du lånar Ronaldo. Va? Kan du ta vanliga Ronaldo istället? Kan vi köra en riktig match? Esubio vänder de in till Mbappé som lägger in den i första stolpen. Underbart att se. 4-1 och där var matchen egentligen helt död enligt mig. Esubio skulle också få ett sista läge för att göra egentligen 5-1 och han gör inga misstag alls. En liten time finesse utanför boxen och här låg vi alltså 24-2. Jag vet att ni ville att jag skulle visa lite vad mitt record var lite så. Jag tyckte det var bättre att göra det så att ni ser liksom. I alla fall här möter vi Sevco LTD i vår match då. Det var liksom bra spelare jag fick möta här på slutet. Det brukade ju vara. Jag drar vi first time finesse med Neymar upp i bortre krysset och ja, kan inte säga mycket mer än att det var riktigt snyggt. Leder in till Ronaldo, bara lägga in den i första, upp i nättaket, Ronaldo 2-0. Och vi cruisar, ladies and gentlemen, det gör vi. Vi har även Esubio här, tappar bollen lite onödigt, jag har lite tur här. Esubio, Neymar, first time finesse, men kolla det här målet. Aj, jag vet inte om det är Neymar som helst touchar den bollen där. Men här är han lite sloppy, panikar lite, Esubio. Lite tur att jag får med mig den där, lägger den till Neymar. Det är bara att vända upp kroppen, upp i bortre krysset och han valde att ragequitta. Jag skulle gissa på att jag fick nog en 15, eller 10-15 quits den här veckan. Det var många quits jag fick i alla fall. Och det här var nog en av de bästa vi mötte den här helgen. Alge tror jag att han hette, hans gametag var där, om jag hann se. Det är liksom 48 minuter nu och vi gör 1-0 med Neymar. Men direkt efter så... Det är väldigt, väldigt viktigt att vara med på kick-off glitch alltså, för det går inte att göra så mycket här. First time finesse shot, det blir perfect timed. Alltså det är mål alla dagar i veckan. Esubio väldigt sen att spela in Ronaldo i ett bra läge. Mbappé gör det fint, men kolla vilken pass med Mbappé till Esubio som trycker in den i bortre hörnet. Underbart att se Esubio. Riktigt, riktigt fin är du. Sen har vi med 2-1. Tange ser jag där uppe att han heter. Vi lägger ut den till Neymar. Neymar vill annat. Vilket jäkla avslut Neymar. Kung är du. Och så går vi in, jag tror det här är den näst sista matchen tror jag. Det här var en väldigt, väldigt tuff match. Kände att det här är ju den sista matchen innan jag faktiskt kan få 27, alltså Elite 1 är ju det som behövs egentligen. Och jag får alltså, ni vet ju antagligen vad jag får nu. Jag får 28 vinster. Ni såg det där, 24-2 ligger jag kan inte få topp 100. Det var en av de där, eller två av de där streamförlusterna egentligen som jag inte skulle ha förlorat. Som jag torskade och jag känner verkligen att jag kunde få topp 100 den här helgen. Men jag kommer göra allting för att ni ska få topp 100 paxen tills nästa helg. Jag lovar er boys, för nu lirar jag som sagt något av mina absolut bästa FIFA jag spelat här året hittills. Så det känns riktigt, riktigt bra. Laget är bra. Jag kommer också sälja några spelare och försöka få in
ja, några andra spelare helt enkelt. Jag kommer inte säga vem, för då det kommer ni få vänta på faktiskt. Det står ändå 3-3 här. Tuff match. Han lägger en liten felpass till Neymar. Eusebio till Neymar. Och det är mål. 4-3 då. Här kände jag fortfarande, det är match. Du måste vara med, Olle. Jag satt samtidigt och snackade med Adam och Jimmy här. Inte lika lätt. Eusebio jättefint till Ronaldo. Och Alisson hinner inte ner helt enkelt. Och så till sista matchen går vi in mot ett rätt bra lag faktiskt. Många, många bra spelare. Och jag kände direkt att det är en bra spelare vi möter. Men ja, Ronaldo vill annat. Ronaldo. Vilken spelare alltså. Jättefint avslut upp i första krysset. Här har han tagit lite för många touch med fördelarna. Jag trodde det var offside faktiskt på Eusebio. Men det var det inte. Vi trycker dit en 2-0. Och efter att jag, ja, gått ut lite dåligt med Neuer och Varane inte kan ta bollen, så jag har 2-1 och jag kände direkt att det kan bli en match där om du inte gör så att, eller om du inte stänger matchen helt enkelt. Det här var för min finesse shot. Där har du timed finesse shot. Och vi fick alltså shotta minst. Jag vill bara tacka till just dig som har kollat på den här videon. Subscribe om du inte gjort det, så jag känner fel like på den här videon om du tycker om den. Så hörs vi egentligen i nästa episode, boys. Tack så jättemycket för all support jag får nu. Älskar er. Shit.